Hello. Oh, hey. Hello, Mikael. Okej, okay, vänta. Jag ska sänka lite. Okej, okay, snacka igen. Hello. Oh, oh, vänta, vänta. Snacka igen. Jäklar, det var högt. Du viskar högt också. Okay. Nej, men det är bara så att ni ska höra liksom hur mycket ni behöver betala och sånt. Ja, okej. Okay. JLTL. Vill du betta på någon? Vilka ska fightas? Det är Nikita versus Edvin just nu. Först. Ja, först. Alltså, jag kan inte betta på någon annan. Nej, du kan inte betta på någon annan just nu. Inte nu. Du får vänta till den matchen är igång sen. I sånt fall. Okej. Nej, jag bettar inte. Okej, okay. I så fall är det en diamant för inträde. En diamant. Frågan är, kommer någon tro för att jag kan lyckas med någonting? Jag är på något bad, men jag vill inte slå pengar. Okej, jag bettar på Edvin. Så, det kostar 5 diamanter om du vill börja betta. Liksom. Och inträde. Okay. Så vi kör 5 först. Jag får växla. Jag sitter och växla. Okej, okay, så jag tar 5 av de här till inträde. Så vill du ha resten på Edvin? Det är 7 diamanter i så fall. Ja, det är lika bra. Okej, tar vi ett papper här. Nej, Lind, min plats. Och så kör vi Lind, det, min. Hej Matilda. Hej. Gud vad min röst liksom. Och Edvin är på gul. Så där kommer 7 diamanter på gul. Du är klar att gå in, tack så nice. Mycket för din bettning. Får jag gå in och så upp? Han får bara en fungi kvitto. Nej. Vi har kvitto åt dig sen. Okej, är det min tur nu alltså? Nu är då frågan, alla verkar betta på Edvin. Ska jag betta på Nikita? Do it! Okej, men här är i alla fall en diamant för inträde. Ja, och sen 4 och sen för så, bettning. Ja, där är 4 för bettning. Och sen där är vi, tack så 38 på Edvin. 38 på Edvin. 38. Ingen tror på. Vet jag att om Loppan vinner nu, då kommer den personen som bettar på henne vinna mest. Ja, ja jag vet. Man tror hon själv. Så hade Nikita tagit hem alltihop. Ja, nej, tack så mycket. Okay. Tack så mycket, är du klar? Okej, okay, så jag skriver in dig här. Tjena, tjena. Vill du betta? Vart sätter sig alla då? Kan vi inte sprida okay, ut oss över hela arenan och sätta oss och åka ställen? Det är det 5 förbättning? Ja, 5 är förbättning och inträde så att det blir allting jätte. Ja, okay, jag gav en där precis. Så... Ja, så 4 till. Och det vill jag sätta på Nikita. Så. Yes, okej. Okay, vill du sätta på Nikita? Jag kan inte zooma in matte faktiskt. Kraftad, sprid tillbaka. Ja. Hur mycket vill du sätta på Nikita? För du har bara betalat inträde och bettning, men inte hur mycket vill du betta. Han bettade 0 diamanter på mig. 0. Men jag har 3 diamanter på mig så här. 3 diamanter, vet du. Okej, betta på Nikita, 3 stycken. Så, tack så mycket. Så. Ja, Jonne. Eller alla är riktiga svenskar. Alla sätter sig ensamma, ni vet. Som man gör på bussen. Det är 5, det är inträde och bettning. Hur mycket vill du betta och på vem? Ja, alltså det är väldigt många som bettat på Edvin nu. Och därför bettar man mer på mig. Men Jaftel och Kraftan, om det är så att ni vill köra sen så är det bara att säga till så kan... Jon, ja. Min... Jag tror Jocke vill köra sen. Du vill bara kolla? Jag kan tänka mig. Okej, okay. Okay, så där är inträde och bettning. Hur mycket vill du betta och vem? Jag bettar 10 på Nikita. Vinn nu för fan. 10 på Nikita. Ja, mamma, ni tjänar mer pengar. Ni har tillsammans, det här kan vi gå igenom snart nu liksom, för att nu har ni tagit plats samtliga. Ja. Jävlar vad långt ifrån folk sitter. Nej, jävla svenskt. Jag måste sitta här och ställa upp. Våga inte sätta dig framför mig. Då ska jag säga så här. Ja, hjärtligt välkomna. Det här är arenan. Här kommer striden äga rum idag om bara några minuter. Jävla nöjd. Nikita och Edvin. Ni måste nu bestämma er för ett game mode som ni vill spela. Ja. Oh.
vi ska köra Norrland Extreme. Ni ska köra Norrland Extreme. Jag kan tillägga då att det finns alltså tre stycken möjliga game modes att spela. Det finns White Knights och det är full iron rustning och ett järnsvärd. Jag fattar inte varför jag blandar engelska och svenska där, men det gjorde jag i alla fall. Sen finns det Legolas, det andra game modet, och det är bara pilbåge, pilar och läderrustning. Och så har vi Norrlands Extreme, och det är bara en skinnjacka. Alltså, du slåss med nävarna. Så har ni lagt av er allt som inte ska vara på plan och bara dratt på er en skinnjacka? Ja, jag ska försöka bli hungrig bara så jag kan äta en gång. Taktiken. Okej, så att de här två deltagarna kommer nu helt enkelt få slåss här. Och ni har bettat väldigt lite olika. De flesta har bettat på Edvin. Och det betyder just nu att om Nikita vinner så kommer de som har röstat på Nikita vinna hela, få dela på hela summan procentuellt utifrån hur de har röstat, eller röstat, hur de har satsat. Och ja, det här gör så att lika på mig dessutom, så att vi... Exakt, och eftersom de inte har satsat lika så kommer de ju också vinna olika mycket. Och det har Marcus har gjort ett litet program till mig som ska hjälpa mig att räkna ut den här matten, för den hade varit helt omöjlig att räkna ut i huvudet. Så att totalt har allihopa bettat 119 diamanter ikväll. Jävlar! Oh. Jävlar. På en match. Det är mycket som står på spel nu. Ja, jag är så nervös. Alltså jag är nervös på riktigt. Varför är jag inte hungrig för? Så här kan jag också säga att gula laget har totalt satsat 86 diamanter, alltså på Edvin. Åh oh, jävlar! Oh, det är min insats där. Där Snurra har den största insatsen där. Och på Nikita så har folk totalt satsat 33 diamanter. Uff, är det bästa med oddsen alltså. Till Nikita! Till Nikita! Nu får ni supporta varandra här. Nu är jäklar, nu är det viktigt att supporta. Vi har bättre hejaklack. Ja, nu finns det ingen, det finns ingen mening längre att hålla er på sträckbänken, eller hur? Nej, exakt. Nej, verkligen inte. Fight! Okej, okay. Shit, nu blir jag nervös här. Ja, är personerna redo i sina rum också? Det är, ja, precis. Är ni väldigt redo? Ja, jag är redo. När ni är redo, då tar ni den lilla dörren och så att ni ställer er i det sista utrymmet, liksom. Innan porten... Ja, jag ska bara äta. Och det här är liksom utrymmet för döden, verkligen. Kul deltagare, redo? Ja. Var det ditt ja? Ja. Det var inte ens ett ja, det var inte såhär Okej, okay, jag tar det som ett ja. Lila deltagare, redo? Ja. All right. Ni har valt Norrlands Extreme. Nu kör vi. Okej, okay, fighten börjar om 3, 2, 1. Fight! Hej, jag loppar. Vinn nu Nikita, men fan. Kom igen, Edvin. Första träffen har indelat. Har utdelat. Vad knocka skiter du här. Knocka. Edvin, kom igen nu. Låt den inte vinna. Kom igen, Lotta. Edvin, jag tror på dig. Har du kritt? Nej. Ja, vi kör kritta så mycket som möjligt, Nikita. Kritta så mycket som möjligt. De har slutat era HP. Oh crap! Oh, man kan se just det, Man kan se tävlar! Kom igen! Oh, kom igen, Lopan! Kom igen, Gita! Kom igen! Kom igen, alla ni som röstade på lila, ni behöver inte ställa er i kön, för ni har förlorat allt i ord. Men fan, säger du inte mig right in mitt face? Alltså, wow. Jo, men det är inte sant. Åh, Edvin! Blyg vinnare.
Hej, vem är du? Jag tycker det var att säga slam. Jag har bara skrivit av. Du satsade bara 7 diamanter, så att du får 9 av mig. 9, ja. Okej. Okay. Plus är plus. Ja, så. Plus är plus. Jag fick gratis inträde efter. 9 gånger om. Välkommen Lind. Ja, ja. Han står bara som Lind. Ja, Lind. Du satsade 16, så du får 22. Smurrar du ha detta? Vad är det ni kör för gamer? Legolas. Så det är pil och båge. Då kan jag presentera hur ni har satsat. Jäklar, alltså idag. Det är alltså totalt, ni som har satsat på gult. Ni som har satsat på gult har satsat totalt 110 diamanter. Jävlar. Ni som har satsat på lila laget har totalt satsat 136 diamanter. Alltså totalen. Vad är nu är? Lila har mest. Totalen, idag ligger totala potten på 246 diamanter. Holy shit. Smurre vinner, kom igen. Nej, Smurre vinner med bad. Kom igen, tack. Okej. Och ni har valt Legolas. Det betyder yes. Alltså helt enkelt pilbåge, pilar och läderrustning. Ja. Är gul deltagare redo? Aldrig redo. Aldrig redo. Kom igen, tag. Är Smurre, det vill säga lila deltagare ja, redo? Okej, okay. Ingen idé att hålla på sträckbänken. Nu kör vi. Okej. Okay. Fighten börjar om 3, 2, 1, action! Oh, kom igen, vinner Smurre, fan. Kom igen, tack. Smurre, du kan detta. Okej, kolla upp tab nu. Oh shit. Oh shit, du kan det. Smurre. Oh my god. Smurre. Ta min ladder till dig. Jag hade hopp om dig, tack. Ja, det hade inte jag. Han hade mat med sig in. Gimme. Du satsar 23. Du får 41. Oh. Oj. Profit. Fast ändå, får du lite cash av det ändå? Ja. Mycket här, pengarna flödar här. Smurre, du som vann hela skiten. Hej. Hej. Du satsade 20. Du får 36. Sweet. Exakt. Kräftan, du ville köra en match, va? Ja, jag kan tänka mig köra en. Ja, jag vill köra en match. Det kan ju hända att jag missar en fyra där då. Men det ja. Men är det någon som vill köra mot mig? Ja, jag kan. Aha, okej, ja, men då kör vi. Jag håller vi på att bestämma en match här. Är det en ny match på G? Jag har redan glömt att tala. Kräftan mot Nikita, alltså. Vilken har vi inte kört om? Vi har inte kört den här. Iron Knight. Och Iron Sword. Ska vi köra den då, eller? Ja, det kan vi göra. Åh, ja. Oh, gud, nu vet jag inte vem jag ska betta på längre. Oh. Danne? Ja? Jag har ingen aning. Hur duktig är du på sånt? Nej. Det kan se mig själv. Det är ett frågetecken. Jag ska satsa mycket diamant och vänta lite. Det kan se mig själv. Liksom. Jag är bara en byggrabb. Jag satsar 23 diamanter på mig själv. Vad sa du? 23. Okej. Okay. Hej, vill du satsa? Ja. Och jag fick jag emeralder och skit nu. Jävlar, satsar du hur mycket som helst precis? Fan, ska jag vinna? Vem vill du satsa på? På Jocke. På Jocke, okej. Okay. Vänta, ja, hur mycket satsar du? Det vill säga på gul, va? Nej, vänta, hur mycket, exakt, på gul. Hur mycket satsar du på honom? Han satsade 2 stacks. Oh, shit. Vänta, hur det är. Oh shit. Nästa rad kommer jag bara skippa då eftersom han också har nästa rad. Nikita, är du klar eller? Nej, nästa. Vänta, låt Nikita köra. Det är någon i ringen. Jag är en ny challenge. Det är någon i ringen. Det är någon i ringen. Vill du veta mer för dig själv? Ja, 18 till. Alltså, hur mycket blir det? Jag har ingen aning. Nej, inte skjuta. 18 till på dig själv. Och vad trillar han? Nej, han trillar inget kul. Okej, så Nikita ändras där nu. Han kollar på oss som att vi är konstiga. Och kräftan var kul. Och det var smörjande. Vi är ganska konstiga dock.
Nej, men jag har. Gul har mest. Gul har mest. Gul har mest. Du får lite massage här. Så still. Jag har en bara. Okej, du klarar det här. Okej, jag testar nog en. Du klarar det här, okej? Kom igen. Vi tror på dig. De som ska tävla så. På fyra här. Finns det en vaktmästare? Ja, kan någon. Det finns. Spawn point. Security. Okej, efter de där phantomsen har brunnit upp så ska jag berätta hur sjuk den här ställningen är. Danne, innan du börjar, ja, får jag ställa mig i VIP-tornet? Jag vill ha en bättre vy. Nej, jag okej, förresten, vilka är det som ska slås? Det är Nikita och... Kraftan. Marcus, om du vill ha en riktigt bra vy. Okej, innan vi kör igång matchen ska jag bara säga att nu har folk rekordröstat. Gula laget, på gult har ni totalt röstat 224 diamanter. På lila har ni röstat 181. Totala potten ligger på 405 diamanter. Okej, då kör vi. Och vilket game mode har ni valt? Iron Knight Iron eller? Ja, okej, White Knight har ni valt. White Knight. Alltså, järnrustning och järnsvärd, okej. Okay. Yes. Right, då vill jag fråga, är ni mätta och redo? Nu är jag mätta och redo. Ja, det är. Okej, okay. Hur långa blev ni? Nej. 1,55, nej men. Okej, är ni redo helt enkelt på att slåss? Ja. Okej, okay, för Mosterland. Då kör vi. Mosterland. Okej, jag får fan handsvettad. Jag har inte ens bettat. Fighten börjar om. 3, 2, 1. Action. Klara är du, Nikita. Kom igen nu, Loppan. Jag bettat ditt liv på dig. Nikita. Kolla. Oh shit. Jävlar, räcka så. Nej, Nikita. Åh, ni ser det. Åh, shit! Nikita ligger under just nu. Åh, nej, Nikita! Åh, och en kritten! Ja! Okej! Åh, shit! Åh, nej! Nej! Gud! Ta den, Nikita! Nej! Mina pengar! Alltså, det är väl ändå... Ännu mer synd om Matilda som bettade allt hon hade. Ja, nu har jag ingenting kvar. Yes. Av mig får du 101 diamanter. Holy shit! Jävlar, det är mer vad Danne tjänar på att folk betalar in. Ja, det är mycket är lite weird. Nej, vi hörde. Oj! Hej, är du här nu? Hur tar man ditt namn? Jaffel. Du satsade 128 diamanter. Grattis, du får 231. Alltså, hur mycket är det? Shit. Stacks? Jag måste dela upp det i 50-tal för att kunna räkna. Jag älskar det bara så här. Jävdel var väl så här liksom, vem är du innan? Eller var det jag? Yeah. Hej Kraftan, du som vann hela alltihop. Det är du, man kan säga att det är du som har gjort att alla har vunnit. Fast jag tror du ser ut att vi förlorar pengar, jävel. Jag förlorar alla mina pengar på dig, jävel. Alltså, inte för att vara sån, men... Den summan, Jakob, den ska vi dela för. Och du ska ha 36 diamant. Ja. Så. Ja, okej. Okay, så Lindblomer versus krattarna. Och den här kan bli tight. Åh, den här kan bli tight. Nej. Jag vill inte stå först i kön. Ja, okej, okay, väljer vi färger först. Vem är gul? Kraftan, vilken är du? Jag har ingen speciell, eller? Då är jag kan ta gul, kan inte. Okej, så Kraftan kör gul, som du gjorde förut. Det kanske är lättast för att köpa det, så att det. Okej, ja, första kommer fram. Vänta. Ja. Det är en raid-snubbe som står här uppe och kollar ner på er. Vänta, va? Oh, gud. De där får man måste döda. Det är massa raid-snubbe. Du, vi hade kunnat göra så här istället. Bara...
Det är alltså Lind och Kraften. Och då har vi alltså Lind på lila och Kraften på gul som ska köra en Legolas-match. Jag hoppas att ni är redo och är mätta där inne och grejer. Och... Lind, varför har du redan förlorat ditt hjärta? Vad är det här? Ja, det var det. Vad fan är du skadad innan matchen? Okej, jag kan ju berätta lite hur det ser ut då. På de totala insatserna på Lind är alltså 108 diamanter idag. Oh. Och den totala insatsen på Kraften är alltså 168 diamanter. Det betyder att totalen ligger idag på, totalen ligger faktiskt på 276. Är ni beredda? Ja. Okej. Okay. Klara, färdiga. Fight! Oh, jag är nervös. Kom igen, Lind. Du tar det, Lind. Kraften. Tro på dig, Lind. Kom igen, kalkulera ut vinklar. Åh, snyggt! Nej! Snyggt, Kraften. Titta, kolla. Visa att du är en Legolas. Kom igen, Kraften. Kom igen nu, Lind. Ja! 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 Nej! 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 Yes! Kom igen! Ja! Var det inte Kraften som sa att han inte visste om han var bra på detta? Och så gav det ut som en gud. Det var Ironsvärd, pilbåge vet jag att jag är bra på. Ja, men vad? Kunde du inte säga det någon gång innan? Ja, du har ju ingen vinst den här dagen. Nej, jag förlorade till mina bara gjort mina vinst. Hallå, varför hade du typ så 5 stacks pilar på dig? Vad har en stack? Men där blev Kraften diskvalificerad. Nej, Lind. Var det Lind? Nej, Lind hade så mycket. Ja, men då var det lögt. Man hade inte blivit fiskad av det. Åh, det här var fel rum. Lila rum ska jag lägga tillbaka dig. Okej, okay, alla som... Okay, ja. Känner ni att ni spelar för mycket så finns det journummer ni kan ringa. Vet du, Nikita har öppnat en psykologservice så att hon pratar med henne. Okay. Ja, hej, hej. Jag ställer AFK. Ja. Och han är kvar och han har satsat mest. Jag kan ta de pengarna, det är lugnt. Han ska ha 77 diamanter. Fast, vänta, han satsar mest men jag fick ut mer än honom. Gå och släng det på hans kropp. Eller nej, vinstmässigt var det inte. Det är inga pengar. Så ska man inte. Idag så har de flesta röstat på gult. Alltså de som har bettat på gult har tillsammans bettat 123 diamanter. De som har bettat på lila har bettat 90. Totalen ligger på 213 diamanter ikväll. Det var nog lägsta ikväll. Alltså, tror jag. Ja, det var nog, tror jag. Men vi är också bara 7 personer som har bettat idag. Ah. Ja, så det fattas 3. Det fattas 3, för att någon gång var vi 10 stycken. Alltså, då var det explosioner. Det alltså. Var väl typ mitten matchen där när alla hade fått vinna lite och känna smaken av vinst. Liksom. Vadå vinna lite? Vi räknar ner. Matchen börjar om. 10, nej, 3. Matchen börjar om. 3. 2, 1, shoot. Eller slå. Kom igen, Smurre. Det här kan bli intressant. Lindy, ta detta. Jag trodde vad det gällde rösta var. Marcus, du röstade på Lindy. Ja, jag ser Lindy. Shit, vad fan är det där, ladies? Lindy måste ta dig för skägget. Och kolla, han tar sig skägget. Åh, jävlar! Lindy, du kan ta detta, fan! Vi hävdar det. Kom då! Ta det lika! Jävlar, vilken match! Kom igen! Kom igen! Nej! Yes! Mina pengar! Ett halvt hjärta, alltså! Ett halvt hjärta! Nej, hörni, jag ska jobba. Båda var på ett halvt hjärta den sista sekunden. Vem som helst hade kunnat vunna. Bra gjort, Lin. Bra gjort. Bra match. Riktigt bra match. Oh, alla som satsade på gult kan ställa er i kön. Och första personen kan komma fram.
Ja. Det är Jeff Dell är den enda som faktiskt har vunnit. Alltså Jeff Dell står alltid i den här vinnarkön. Ja. Det är tredje gången idag som jag har betalat ut en ganska bra summa till dig. Då var det bara gå till kön direkt. Och då kan jag säga så här att idag satsade du... Du satsade 73 diamanter, du får 126 av mig. Åh, oh, men fan alltså, man får pengar. Ja, du har fan gjort ett kap alltså. Ja, jäklar. Jag har tredubblat min summa totalt innan. Okej, då ska vi se. Jag har också tredubblat min summa.